Det var i somras som tv-profilen meddelade att familjen skulle lämna sin lägenhet för en villa i en Stockholmsförort, något de sett fram emot länge. Det känns jättekul. Vi har längtat efter att komma närmare naturen och få en trädgård och så där, berättade hon då för Expressen. Och nu när paret har flyttat till sin drömvilla, berättar Soraya nästa glädjebesked. En ny familjemedlem har nämligen välkomnats till världen och tv-profilen delar nu med sig av ett par första bilder på det lilla knytet. Det är nämligen programledarens syster Sofia som har välkomnat en liten flicka. Tänk att jag får vara moster till den här älskade och efterlängtade lilla tjejen. Välkommen till världen Adina, skriver Soraya stolt. I kommentarsfältet är det många som gratulerar Soraya till den stora familjelyckan. Så fina. Och stort grattis Sofia. Vilken lycka, skriver TV4-kollegan Rania Kemon Olsson. Det luktar bebiskos ända hit. Grattis till er, skriver en följare. Och så fin hon är. Ett underverk. Grattis till föräldrarna och moster, skriver en annan. Thank you.